Ja, men det är helt löst. Hallå gott folk, det här är Ante Wåhle och hjärtligt välkomna ska ni vara till en ny FFA med Ante. Jag hoppas ni är riktigt, riktigt hejdlöst taggade för en ny FFA med Ante här på morgon för två. Tänkte vi köra med idag och jag ska köra med M4A1 idag faktiskt. Och ni får verkligen inte glömma att ge videon en stor tumme upp. Tumme upp om ni vill se mer FFA med Ante, som jag hoppas ni vill. Annars jag hoppas allt är riktigt bra med idag och att ni som sagt är taggade för en ny liten sexy video här på min kanal. Idag ska jag köra med M4A1 Silencer och vi hoppas helt enkelt att vi ska äga sönder enemiesarna. Ni får jättegärna skriva så här vilka vapen jag ska köra med och typ vilka killstreaks och jag hoppas det blir en riktigt, riktigt rolig bana nu också. Ni får jättegärna skriva vilken er favoritbana är på Modern Warfare 2 också, så det är alltid kul att läsa era kommentarer gott folk, men nu kör vi. Ja, gott folk, det verkar som att det blir terminal här, free for all på terminal. Tänk använda min M4, som jag sa, Silencer, den är inte jättebra på när det är dålig connection eller på långt håll faktiskt. Jag satte en liten claimer där på den knassen, för det är faktiskt ganska bra att köra med claimer på terminalen. Men vi får helt enkelt se hur det går, förhoppningsvis kommer ni gilla videon och det kommer bli ganska bra det här. Jag tänkte bara börja med en sak, har ni tänkt på en sak? Det heter ju småländskt och det heter ju skånskt, eller hur? Hur säger man när det kommer från västkusten? Då är det västkustskt. Erkänner det låter konstigt, bara en liten instick som var, det är inte dålig humor, ha, ha, ha. Nej men det låter, testa själv och säga det, västkustskt, det låter lite småländskt, är ju lätt, skånskt, norrland, eller stockholmskt. Men sen blir det liksom västkustskt, det är bara för att sluta på T, det är därför det blir lite komiskt. Men det är jättekul humor, bra Anton, ha den här då. Okay, it's time for me to wrap it up, baby girl. It's time for me to wrap it up. We ain't gonna lose this game, man. We ain't gonna lose this game. We gotta kill this bastard. Because we ain't glorious bastard. Fuck you, man. Fuck you. Alright, where we got these dudes, you know? There we got one, we got one, there we got one, and we got a pretty already. Let me tell you what I saw. So, we got a pretty already. Oh yeah, we're gonna kill this dude though, and we got not killed, didn't get killed, not yet, but we're gonna kill this bad, and we're gonna kill this bad, and we're gonna kill this bad. Fan, jag visste att han var där. Klantigt, vi tar igen. What's up, F-A-L man, you're the F-A-L man. Anti-wall is in the lead. We're gonna win this shit on Terminal 2014. Vi har en där. Vi skuttar fram och skjuter honom i benet till. Sitt ner. Sitt ner. Vi börjar sjunga lite Justin Bieber här då. All around the world. Na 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 na. Painkiller är en svår. Det är en liten. Det är en liten diff till dagens människor, det är det ju. Do you think I don't see you, man? Do you think I didn't see you, man? Cause we are the inglorious bastards. Kom igen. Okej, vi har en till liten sån här rolig grej. Det heter så här. Det heter ju en rädd mus, eller hur? En mus som är rädd. Det heter liksom en rädd älg, eller hur? En rädd älg. Det heter en rädd människa, eller hur? Det heter liksom en rädd flodhäst, en rädd giraff, en rädd fågel, en rädd fisk. Men vad heter ett rådjur som är rädd? Hur säger man det, gott folk? Säger man ett rädd rådjur? En rätt rådjur? Ett rätt rådjur, eller vad säger man? Vad säger ni själva om den lilla... Det är svenska språket för folk. Det är svenska språket. Ladies and gentlemen, the Swedish language. Fuck it, I got killed in the back. That's not good, because it ain't fun to be killed in the back. Så där gör man åt det. Then we got some enemies. Sluta prata engelska, inte det här är för fan kort på svenska ju. Då ska du ju prata svenska. Då kan jag ju prata värmländska hela jävla punkt. Nej, dör ju för fan.
Det är för fan inte kul. Jag dör ju hela tiden ju. Det är för fan som en jävla ren jävel, som en oskjuten ren. Där jag växte upp, där lekte vi inte med kottar. Vi lekte med gevär och snöskotrar. Fan ta dagens samhälle. Det enda de gör det är att spela dataspel och gå på fester. När jag växte upp, då fanns det fan inte dataspel. Då gick man ut i vildmarken och sköt sin jävla ren. Gick hem den... Man styckade upp den själv. 4 bast var jag när jag dödade min första björn med mina bara händer. Det är annat. Det är annat idag. Men kom igen nu då. Lame game, lame game. Mayday, mayday, we are going down. I repeat, we are going down. Nej, nu sa han lite annorlunda. Jag sa ju mayday, mayday, we are going down. Så sa han, mayday, we are winning this fight. I'm just like, that's Bruce in our communication. Vi kanske måste hitta, men jag kör alltid den. Jag brukar alltid vara liksom, jag kör alltid. Det är det här stället. Fuck Tony Christmas. Det här stället är det optimalaste när man kör terminalars. Men varför, vad gör han där borta? Då försöker du få nuke på free for all din misslyckade människa. It ain't gonna happen bro, it ain't gonna happen. You know why? Because you are against me. Nej, ska jag bara, det var lite klyschigt, så bra är jag faktiskt inte. Men varför kommer Tony Christmas in som en liten boll? Nu gäller det att jag wrap it up this. This ain't funny man. Sluta prata engelska då antar. Men det bara blir så för man har sett för mycket engelsk film. Sitt ner. Det här är fan hejdlöst alltså. Omar. Det var inte så kul att heta Omar längre va? Vet du vad jag gör med sådana som heter Omar? Sliter de i stycken med mina bara händer. UAV recon is standing by. UAV online. Va? Det är liksom, M4 är lite klen. M4 är liksom... Kom igen, han kör liksom tarkött. M4 var ju riktigt värdelösk åt folk. I thought the M4 was good, but I wrong. Jag har dött 17 gånger, människa. Holy grail. Det var den sämsta free-for-all-matchen någonsin gjort hela min liv. Nu gäller det för fan att ta fram den norrländska instinkten här. Gå in och döda med knallbjörnen. Och så dör jag med Predator för att Omar skjuter jag inte fan. Guys, is this a dream or am I actually losing this shit? No, I am not losing this 360 game. Motherfucking winning kill, man. Sluta lek. Whee! Fan. Jag vill göra en snygg game winning kill, ja. Kom igen då. Den var jättesnygg. Men gott folk, det var i alla fall videon idag. Jag hoppas att ni tyckte det var kul. Det är kul när jag lägger upp videos, jag hoppas ni gillar det, det är jättekul att se den, underbar feedback, kul att det var, jag fick med när jag dog en game winning kill, det ska man aldrig försöka ha. Jag fick inte världens bästa stats, jag dog ett par gånger, men jag vann i alla fall med M4, den var faktiskt sämre än jag trodde. Men ja, skriv gärna en kommentar, gilla jättegärna videon, följ mig på Facebook, Twitter och Instagram om ni vill se liksom nu när jag åker iväg en månad i Grekland och Spanien och allt sånt, om ni vill följa mig där, för det hade varit svinkul. Och sen får ni jättegärna prenumerera och dela kanalen för en kompis och allt sånt nice it. Så ha det helt enkelt bra, så syns vi snart igen, hej på er. We'll be right back.